För det 27 i ett kärnkraftverk frigörs energi när atomkärnor delas. Och det här är fysik. En neutron som träffar kärnan av en uranatom delar den i två mindre. Samtidigt som tre nya neutroner frigörs som kan dela andra utan urankärnor. Okej, hur många kärnor kan maximalt delas av den 101:a generationen neutroner? Så vi pratar om bara neutroner då. Okej, så det betyder, man tänker på 1 och sen 3, sen 3 uppe till 2. Den här 1:an är 3 uppe till 0 egentligen, här är 1. Så 3 uppe till, neutroner bara 3, så det blir mer och mer och mer och mer. Så... Så vi får se hur många neutroner är det. Den första 100. Så har vi S av n är lika med A multiplicerar K upp till n. Så 3 med 1 dividerar med K. Så 3 med 1. Så om vi tittar på K, då har vi 3. Och sen A, då blir det 1. Sen har vi n, det blir 100. Så om vi har s av s av 100 så har vi 1 multiplicerat med 3 upphöjt till n. 100, så 3 med 1, dividerar med 3, så 3 med 1. Så egentligen den här 3 upphöjt till 100, så 3 med 1, dividerar med 2. Så har vi 300, nej, 3 upp till 100, så 3 med 1 dividerat med 2. Så har vi 2,58 multiplicerat med 10 upp till 47 stycken. Det är jättemycket. Och när atomerna rör sig, eller atomkärnan rör sig så mycket, så måste man att det blir varm. Så det är därför att det är jätteviktigt att kontrollera också. Ja, jag kan inte så mycket om kärnreaktorer och sådana, men den som jag kan, om det är för många som rör sig, då blir det mycket energi och det blir det varm. Och ja, man måste kontrollera på något sätt. Och det går fort, det är bara de 100 så har det redan jättemycket. 47, 10 upp till 47 redan. Och dubblerar det, ja det är jättemycket. Oj, oj, oj.